Sen har vi Orgotech, och här är det ju inte lätt att göra någon 10, kan jag säga. Jag satt en 3 förra gången och sa att jag är neutral. Fortsätter det här länge och det bryter ut från det, då kan det absolut vara intressant, för då är det stor chans att det blir ett explosivt utbrott. Men vi vill gärna se att den här nivån tas ut och att det blir inför det här utbrottet, att vi ser tendens till nya högre lågpunkter, att det fortsätter det mönstret. Så jag sätter att jag är neutral. Här kommer det siffror den 2 november. Men som sagt, intressant uppladdning i Orgotech.